time to mangle your green clan bog. Devil Shoot, my favorite. Reporting. The Teenage Mutant Ninja Turtles, our four reptilian heroes, have overcome the Arc Villain Shredder. Kolla lite settings här medan vi värmer upp. Kära Spyware, står det till? Okej, där var den. Empty. Vad gör så? Nu ska vi se. Kommer det inte att filma? Kanske. Somnar så jag slösar bort varje dag så jag inte lyckas spela något alls, okej? Okay? Ont överallt, men övrigt är väl okej. Okay. Tur att det är okej okay övrigt, va? Inte någonting, säger du. Tjena virus, hur är läget med dig då? Och Susanne? Hur är läget med Susanne? Hopp. Oj. Bara... Man gör sig lite ut och in. Oklart, okej. Knappar här, man kan ducka. Okay. Ducka med L, left trigger. Jo, trött, men annars är det väl okej. Okay. Skulle jag säga. Försökte bygga lite Sims, men det har jag jobbat med i 3 timmar. Oj då, nu ser jag lampa. Lampa är B. Spade, okej. Lite rör. Var är det en lampa vi kan tända? Okej, vad är det här? Right trigger, greppa saker. Ja, jag har inte kollat knappmenyn, den kanske man skulle ha gjort. Det man kunde ducka, va? Tända den lampan igen, eller tända den. Idag har jag bara sorterat moddar. Jag hade gärna spelat något, men jag tror att kombinationen av trötthet och inte riktigt kunna hitta något engagerande som Outer Wilds. Då hade du kunnat få varva det åt mig med. Jag känner att jag har kört fast. Slocknar och tänder om jag vill gå här. Nej. Får du ducka igen lite, så är jag tack. Men Outer Wilds var är intressant. Jag är inte färdig än i och för sig. Trappa här.
stora kedjor. Han var en sån här svacka med honom och klarade något som han klickade med sig oerhört mycket och bara spelet är unikt. Jopp. Det har jag också haft, så det kan nog stämma det med. Hyggligt. Sitter och kör andra genomspelningar. Near Automata. Spännande. Jag kan ta tag i den, men jag kan inte flytta på den. Sistis? Mim. Så bara springer jag och hämtar sladden till lurarna. Vänta lite. Funkar utan att ställa till det för mycket. Så vi ser här andra spelningen. Sen gör det som att här. Du kan hjälpa till om du behöver hints. Ta dockan och kasta den. Kasta. Hej, sur. Håller inne och trycker på A. Nu händer det något. Gick sönder. Ska jag ge dig någon genomspelning till eller så ska jag kanske be om en hint sen. Collector började göra sönder dockan. För att hålla koll efter fler. Så gillar jag att det är meningen att spela fler gånger. Olika karaktärer och storyn blir olika beroende på karaktärernas perspektiv. Jag har kört igenom Nier Automata en gång har jag gjort. Sen börjar jag på en genomspelning till. Eller har jag gjort två endings kanske? Det var det bra jag var. Jag borde spela igenom fler. Det hänger en stol där uppe. Jag gillar de här shoot'em up-scenerna när man spelar som han... Jag kommer inte ihåg vad de heter. Det var väl i en andra genomspelningen fick man spela som honom. Vad han nu heter. Då var det lite mer så shoot'em up-sekvenser tror jag. Skulle ta och spela igenom en ending igen. Nej, nu. På något sätt. Tofflor! Var det tofflor? Dasspapper! Ge mig. Så ger mig dasspappret. Wow! Ser jag benen? Det bra. Kan jag plocka upp kuvertet? Oj. Det verkar inte så bra. Kan vi se genomspelningen ner som att de spelar kapitel i ett episodspel? Kan man göra? Spelet inte ens i närheten av slut. Nej, jag har hört att det finns ett par stycken. Jag kan inte futta eld på saker. Nej. Kom tillbaks! Okej.
Så vi ska antagligen knuffa stolen till dörren ni ser på. Så du väntar där. Perfekt. Och så däråt. Kan jag ta tag i stolen och dra den istället? Det kunde jag. 25 slut och jag har gjort 2. Jag har några kvar. Jag vet att man ska spela som... Spoilers antar jag, men... Så det här funkar inte riktigt. Vi måste vända på stolen. Kommer du inte förbi den där brädan där? Vänta, om du har spelat tillräckligt virus. Jag tror att man ska kunna spela som ytterligare några karaktärer. Kom igen nu, dör! Ah, där. Man måste ta tag i handtaget också. Så det kommer komma ett rum där man inte ska tända lampan. Nej, vad var det bakom dörren? Du ser det. Ingenting! En del mysiga bossar i det spelet med, tycker jag, för mig. Nier Automata. Henning FZ är bara skojs nu slut. Då tog snabbspolas eftertexten. Kanske forska lite i det där. Det är säkert något där uppe. Vänta lite. Måste vi kolla här först. I need to check this first. Oh, damn, det gick. Nästa steg är skor. Jag har lagt skor i frysen. För då kanske det var rätt. Vi ska utforska. Så att något sprang ut i kylen, ja. Man tror att det bara var en råtta av något slag. Den sprang säkert in i det här hålet i väggen jag ville springa in och kolla i. Okej, vi vänder. Kanske jag skulle utforska innan jag öppnar frysen. Det är säkert råttan eller vad det nu var här inne. Wow! Kanske inte var en råtta. Prata med den. Jag kan ta tag i den. Följ efter mig. Uggs! Och sen någon sorts collectible. Ska jag göra något med den här killen? Du står där. Ja. Kan man hoppa upp här? Kan man? Nej. Gå inte. Kan man ledge walka? Nej. Det gör jag. Du får en kram till, sen sticker vi. Följ med. Nej, han vill inte följa med. Får du stanna där då? Nu kan du springa upp igen.
Ja, man måste hålla inne knappen. Det är ett par skor. Så vi ser. Wow. Min bästa kompis. Känns inte så. Hänga sig den här. Kan man? Det verkar inte hända något. Se. Nej, mer sån här. Vad är det? Iglar? Spak. Jag tänder den här lampan med. Måste vara typ checkpoints de här lamporna, va? Kommer sån här symbol nere i hörnet när jag tänder lampan alltså. Åka hiss. Jag kommer ihåg vilken sån knapp som man hoppar med. Tidningen. Usch, det gick att dra loss brädan. Kan man dra loss fler? Kan vi bara se om det finns någonting här. Nej, då var det hit vi skulle de andra åren. Pussla bra. Mer lampor. Stora hål. Det gör man inside med, ja. Det påminner lite om det. Det här är en till sån där tomte. Eller vad det är för någon trädgårdsgnom. Så lite ut som en svamp gjorde han nu förra killen. Okej. Houston, we got a problem. Dude, coolt. Coolt. Gnomes. Bra namn. Kan man hoppa av sig den här smutsen? Har man ju smuts på golvet? Här var meningen eller om jag gick i en fälla här. Jag har inte dött den eller något. Ingen större på taket. Jag kan klättra upp. Finns det någonting här längst ut i kanten tror jag. Så. Nej. Det där var inte rätt. Men är vi här igen? Visst. Han är ju lampan där borta. Det som händer om man får tag på den så vill jag inte veta. Men det finns något till vänster i det här rummet. Kanske måste kolla här också. Ah, titta på det. Kan man hoppa på dem alla Super Mario, tror jag. Wow, om jag hoppar så kommer de inte åt mig. Dude, det är mer än en, alltså. Hoppar du inte tillräckligt? Okej, okay, vi tar lampan. Det var ingenting där borta. Så let's get out. Let's get out. Perfekt. Så det var bara en checkpoint till det rummet då kanske.
upp. När spelade du det här senaste Spyware? Det här är ju Norman. Kom tillbaks. Och har ni andra i chatten spelat det med kanske? Vi öppnar någon sorts fönster. Jag vet inte komma dit i det. Jag missar en springknapp kanske. Det gör jag nog. Man kan springa genom att hålla in extra. Let's try that. April 2018 spelade jag senast. Satt med under virus senast spelade i oktober. Okej, det var inte sådär typ länge sedan bara. Hold X to sprint står det till och med. Skulle jag missa det. Nej, ducka. Glömde duckat. Kan det inte lätta om de håller på den här sidan. Han bara börjar springa bakåt. Junk. Alltså, nu har vi gått om tid. Coolt. Det gällde bara att göra rätt. Alltså, en till lucka. Kan vi öppna den här då? Ja, en till gnom. Eller gnom. Kom tillbaks. Ta den väg. De är så rädda allihopa. Det är farligt. Det blir lättare när man gör rätt, ja. Jag anar ett mönster. Pappersflygplan. Oj. Planet då. Oj! Det gick ju ingen vidare. Antar att vi är på en båt. Klättra upp för det här lakanet som någon har hängt ut genom luftslussen eller vad det är för något. Vibration på dosan. Nu är vi i någons badrum. Så här. Checkpoint på det. Symbol på dörren. Det ser som ett öga. Den här råttan. Nu är vi på hans toalett. Vad trevligt. Här råttan är farliga tror jag. Verkar inte så. Det finns en
achievement för att trilla ner på dustrum. Nej, jag måste öppna luckorna. Se, vad är det här nu? Det här ser elektriskt ut. Look around using right stick. Aha, sladd bakom dörren. Vänta, vi kan flytta på den här. Det ser flyttbar ut. Så sprint kanske? Låt som att det är någon tid som tickar här. Okej, okay. Det är någon lekrum. Det dyker upp en sån här läskig docka nu då. Kanske. Där gick dörren igång igen. Då kan vi inte komma ut den vägen. Står det red rum på några av de här blocken. Nej. Boll! Boll, en boll och ett racket. Tår. Banor. Askkopp. Jags. Au. Oops. Okay. Det här spelet hade DLC med, precis så. Nu ska vi se, upp här kanske. Vi måste hoppa och greppa tag. Klättrar upp här. Kan man inte ända upp? Här då? Oh, ska vi gunga? Kan vi gunga? Nej. Vi kan trilla av gungan kan vi. Repet. På sidan måste vi upp där och göra det. Det finns ingenting där. Gungbrädan. Upp på byrålådan. Ah, om vi lägger någonting på andra ändan så... Klart vi lägger en bunt klossar där kanske. Klossar som... Nej, nej, ta det lugnt. Fysikmotorn. Nej. Kan vara en sport i sig. Just någon bit ifrån att kasta. Perfekt. Bollen ska vi nog inte ha. Det borde räcka, va? Testa här. Upps. Okej, tre klossar räckte. Så kan vi... Då brukar vi spela på speldosan. Men vad... Inte dit igen. Det är svårt för dig. Det kan inte finnas fallskada heller. Låt mig med den här killen. Känns som att jag missar något. Det kanske jag inte gör. Den är också elektrisk. Måste
jag drar ju den där spaken där inne igen. Det är därför de leder mig upp dit igen. Nej! Så drar jag spaken och pinnar till den dörren där borta. Nej! Nej! Men... Okej... Okay. Så testar jag bara helt enkelt. Mer dörrar. More doors. Någon som har kollat något på GameStand Quick då? Eller är det bara jag? Nu ska vi se. Sand? Hej. Vad går du på? Stealth ducks. Hoppas den följer samma mönster nu. Wow, close. Hoppa, greppa. Det känns som att det mesta var saker jag inte var intresserad av eller spoilers denna gång. Det är som att du inte har sett något annat. Jag vet inte, jag har mest bara kommit dit och kunnat titta när det var tråkiga spel. Jag har inte sett något som har varit så där direkt. Där är en sån gnom. Jag har inte sett något som har varit så där direkt spännande. Jag har några saker jag ska se i efterhand så där, när de har fixat upp det på YouTube och så. Jaha, herr gnom. Kommer jag... Ah, man kan klättra på de här säkert. Ja, titta. Ja, nu ser jag hur... Kan man göra ett kabanga-hopp ner här då? Jag kommer, gnom, jag kommer! Nej, då blir jag rädd. Jag har kört när du blir rädd. Nej. Jävlar, ska vi kramas? Det är autosavar den här kramar honom. Det måste ju betyda någonting. Nu är vi kompisar. Mm. Får man någon statistik på slutet om hur det har gått med collectibles och sånt eller? Jag vet inte om GOG har så mycket achievements och sånt. Jag har inte kollat. Tar vi upp där. Så det här rummet var bara till för... Tomt. Får du en kram till bara för det? För good luck! Greppa. Tror det står på kapitelväljarskärmen. Okej. Okay. Take a look där nästa gång. Nu är vi inne i så här jäsp-period. Öppna dörren! Då kommer jag gäspa mycket. Eugene flyttade in på Animal Crossing förresten.
Idag. Det är så här, oj. Jag sträcker lite på armen här, tror jag. Nu ska vi se. Där är en sån docka. Jag plockar upp den, slänger den. Svarta röken kommer ut i skorstenen. Då har de inte väldigt på, eller då de har väldigt på. Jag kommer inte ihåg om det är ljus eller mörk rök som betyder att de har bestämt sig. Upp i sängen. Jag måste hoppa i sängen förstås. Det är så mycket att hoppa i sängen. Men nu har vi hoppat i sängen. Vilken sportsman tar alltid sovmorgon? Det måste vara antingen en kines eller en norrman, för de brukar ha roliga namn som funkar i ordvitsar. Men jag vet inte, jag har inte hört den förut. Kan man springa här? Springer fortare utan tänder än det. Vi ser vad som finns här borta nu. Jesper Parnevik. Oh. This can't be good. Det är det klassiska att gömma sig under sängen funkar. What? Dosan vibrerar som hjärtslag. Stänga av vibrationerna i dosen. Finska bandyspelaren trött i starten. Jesper Parnevik. Har det med Jesper att göra, tror jag. Jag kan inte påstå att jag förstår den så här. Rakt av han bara trött i starten och så här påhittade namn. Nej! Jag tror jag hoppade rätt ner i avgrund. Ja, hur hon liksom, eller hon eller han eller den liksom smyger fram. Så det är lite trippandes fram, så här försiktigt. Man har inte fått se ett ansikte. Jag är hungrig. I need sustenance. Varför hör du den här piper? Den har ju satt dem på laddning. Ska jag hitta mat? Är det något som händer, tror du? Du har mat. Vilket land har man sämst samlag? Ja du. England. Nej. Tyskland. Nej. Nej, jag vet inte. Jag har inte hört den heller, tror jag. Här kan man smyga in. Nej, en till snarare. Samlag.
Filippinerna. Jag ligger Manila. Nu känner jag igen den. Den poängen har man hört förut i alla fall. Sant, sant. Vi duschen. Ska jag flytta på hinken? Nej, jag ska gå upp i hinken. Man duscha typ. Wow. Var är alla de här lådorna? Jag kunde få ner den där. Jag antar att det var en väldigt dålig idé. Så vi knuffar ner en till. Ja. Går det inte att knuffa ner den så måste vi ha den till någonting. Ja, tack och adjö. Korv i bröd. Känns lite dumt att regna. Kommer vi bli blöt? Ja. Se, vart har den här sladden? Vi måste antagligen klättra upp alla de här lådorna här. Påminner lite om det här. Vad heter det? Spel Catherine? Man håller på att klättra hela tiden. Än så länge har vi inte blivit jagad eller någonting. Wow. Kan vi hoppa dit? Jag kan inte tända den framme medan man klättrar. Där har vi en checkpoint. Vi tar en klassiker. Varför är det så halt på Oljeberget? Är det för att det är helt täckt i olja kanske? Skåpet. Varför bidde det en smiley där? Var bidde det en smiley någonstans? Men jag ska hoppa till de här. Det går ju inte. Då kommer de komma tillbaka, tror jag. App-buggen tillbaka. Alltså om Twitch kraschar igen så blir jag förbannad. Det är din chatt, okej? Okay? Jag ser ingen smiley här i alla fall. Din chatt kanske vet svaret på skämtet och tyckte det var riktigt kul. Nu ser, kan man klättra här? Ja, det kan man. Okay. Det här gillar jag inte, att dosan vibrerar varje gång man klättrar. Hur högt upp kan man komma då? Ganska redigt högt upp. Vad händer om man släpper taget längst upp? 1, 2, 3. Det finns fallskada! Okej. Okay. For science! Det var inte mord. Det var vetenskap. Okej. Okay. Problem med superlänge sedan i appen. Nej, det var ett problem superlänge i appen för några år sedan. Man kunde inte göra emotes på ett vettigt sätt och ibland så var random emotes. Låter spännande. För börjar vi ända här borta? Vi hade ju en checkpoint bland alla lådor. Jag har missförstått hur checkpointsystemet funkar. Ja, du är en här uppe. Varför börjar vi inte där uppe? Fine. Vi ska inte släppa taget fler gånger. Varför sa du på Oljeberget? För att det ligger i Kanans land. Oh, gör du det på riktigt alltså? Det hade varit ännu roligare då. Kanans land. Galenskaparna är ju faktiskt bra på humor så. Ah, är det galler där? Ah. Den emoten ser jag.
release emote. Nu ska vi hoppa hit då antagligen. Men jag vet inte hur högt upp man får hoppa. Det här borde räcka. Hopp! Det dog vi inte av. Ska vi upp. Varför står det en stege här borta? Alltså jag hatar det här. Settings. Advanced. Kan man inte stänga av? Jo, där kanske. Controls. Nej. Helvete. Fine. Då har vi vibrationer på då. Jag buffade för det skämtet en gång. Varför då? Lampor är collectibles. De med. Jaha, så de är inte checkpointade. Men du. Uppåt. Så lampor är collectibles och inte checkpoints då. Men... kan vi... nej, men kan du sluta hoppa åt det hållet? Det är inte vad jag vill. Jag vill inte komma upp där alltså. Så! Var det den här nocken som var i vägen alltså? Två spakar. Vi drar ju alla spakar såklart. Ja, förutom den då. Wait. Nu går det. Nej, kommer det åt det här hållet? Så någonting med den här måste vi ha att göra. Det ser ut som att man ska typ ramma den här. Men det händer ingenting. Det öppnas något här uppe nu så jag klättrar upp kanske. Släpp inte taget bara. Nej. Okej. Kanske inte alls ska ramma någonting, kanske bara ska poppa på. Måste klättra. Aha. Mission accomplished. Hur vet jag när jag får en checkpoint då? Det gör jag kanske inte. Om man inte ser autosave-symbolen då kanske. Ska vi se. Ja, där måste vi dra i den här spaken då. Måste bygga en trappa av de här. Undan det är X-Files. Nej, ta tag i. Nej, går det inte? Vadå går det inte? Jag tror inte den visar, men den brukar kännas ganska logiska. Kör vi på det, vet du? Nej. Så kan vi, nej. Bara
Ouais. C'était... Let's do the night. Nu blir det mörkt. Skyndar oss igenom dörren. Jag gillar logiska checkpoints. Den kan du säkert knuffa ner den här, så blir den som, ja, collectible. Nej, jag har låst in min tomte. Get out, be free. Men ge mig en kram först. Tog han vägen? Räknas det som att... Där! Spelas udda ljudeffekter. Okay. I'm gonna hug you. And then just leave you there right there. Wink! Kommer upp där hemskt nu. Den går inte att öppna, va? Jag får hoppa att ta tag i den här. Spring, hopp, greppa tag. Håll fast. En station, frågetecken. Det var här förut. Duschen var väl här, va? Ja. Ah, okej. Okay. Det är mörkt och så har det säkert öppnats en dörr någon annanstans. Ja, just det, det var någon dörr här borta som inte gick upp. Hej, det var ström. Så, nu kan vi gå in här. Så var det. Tag. Då kan man hoppa upp till den. Nej, oh, nu kommer det mer stealth. God, okej. Okay. Det är ju så stor där borta, Grora. Ah. So this is a thing, right? Flytta på den. Så står den här. Ducka för säkerhets skull. Så vi följer med den här skurhinken eller vad det är för något. Jag vet inte om vi kommer behöva springa eller gå. Där måste vi springa lite. Förstena, okej. Okay. Inte bra. Pepsi på det, förstår ni? Perfekt. Kan vi hoppa av det här? Känns som att det är en nackdel att vi förstenar det. I agree. Skoja lite och knuffa ner lådorna, men det skötte spelet åt mig, så det behövde jag inte. Så här är tomtar. Kom hit. Nämen! Fegisar.
Jag springer in här i alla fall. Så logiskt sett borde det finnas två gnomer här inne. Ser inga bra gömställen för dem just här. Sen verkar det vara någon sorts loading screen där, så jag kanske inte följer med på loading screens. Vi får se. Två vägar att gå igen. Varför alltid två vägar att gå? Nu börjar jag omställa för gnomer. Så vi kallar dem gnomer. Nu ska vi prova den här dörren här nere först. Kanske vi kan kolla här. Det ser stängt ut. Ramla inte ner nu, sitter jag alltså. Ramla inte ner nu. Jag tänkte att jag skulle installera min nya mikrofon imorgon med, se om den funkar. Är det här rätt väg eller fel väg? Det ser rätt väg ut. Vi vänder och går ner igen. Spring i trapporna, för det är hälsosamt. Ser vi. Här. Där är en gnom. Springer de och gömmer sig flera gånger. Say what? Jag ser ju ingenting. Är det någon dörr där inne? Gnom. Det var någonting. Ja, vi kollar skrivbordet först. Kaffekopp. Gotcha. Lampa. Kanske inte. Får stänga här igen då, vad händer då? Det är någonting suspekt i den här garderoben alltså. Det är ju en dörr eller något här. Jag kan inte vrida kameran, jag ser ju ingenting. Vad är det där? Något uppe. Kan komma upp dit, uppe på kanske. Så
Flytta stolen. Ställa här borta. Kanske kan hoppa upp på de här lådorna och sen hoppa upp på dörren. Inte hoppa upp på stolsryggen alltså. Grymmade tömtar. Upp här kanske. Jag har den här boken. Det ser ut som att någon tog det där rummets hemlighet i graven. Ja. Kaffekoppen till någonting som är bara vårdslöst slängd i golvet. Hint, hint. Det var en hint alltså. Tror jag smart nog för hints. Lösningen finns i rummet. Okay. Wow! Bara för att man missar en kvadrat, någonting, decimeter. Vad såg det? Kom hit, vi ska kramas. Smet han ut igen? Då har han satt runt och varit ett centimeter ifrån, ja precis. Så jag trycker på den silvriga knappen då kanske. Det här barnrummet vi sprang igenom för en stund sedan. Tre tomtar! Det kommer bli värsta krakalas när jag kommer dit. Det är en lucka i golvet där. Klättra upp för att träffa på tomtar kanske. Mat! Och en skum filur. Har du tid så läs två sidor? Yep. Will do. Okej, nu har jag tittat på alla bilderna här. Vad är det här? Trappan och massa. Det har vi inte varit innan. Inte där heller. Det är en spegel. Och en till skumfilur. Och en sån där docka man ska... paja. That's it. Jag tittar en gång till. Får jag? Vad är det här? Vad är den här sist? Spegeln. En gång till. Okej, så nu blir det samma hela tiden. Jaha, det var det. Okej. Okay. Kan vi öppna här?
Då ska vi ut här igen. Ska ta och läsa två sidor i boken där, eftersom vi ändå inte gjorde det sist när Twitch krånglade. Två sidor i gengångarna som vi hade över från sist. Det blir då sidan 92-93. Vad gjorde de sist? Ja, just det, han och hans kamrat gick omkring på stan och pratade om fallet. Han och Simon, ja precis. Hålsgatan skulle de till. De har precis sett så här unga kvinnor på sommaren, va? Ja, just det. Fägringen runt omkring gav ingen tröst alls. Det var som att läsa ett recept på bänkvälling när man var svulten och drömde om oxfilé. Vi ska käka lite på antikkaféet. Pelle har hittat det och jag har följt med dem dit några gånger. Jädrans goda mackor! Caféet låg i det svårt förfallna och vanvårdade huset i hörnan av Götgatan och Klevgränd. Jag minns en välsorterad järnhandel som legat där till för en del år sedan. Och kvar sedan dess fanns väggskylten järn. Och med symboltecknet över. I de många fönstren till kaféet fanns äldre möbler av olika slag och mängder av kuriosa. Det var nästan fullsatt i kafélokalen och även i det inre serveringsrummet och mest av ungdomar. Det var enkelt, opretentiöst och mycket originellt genom att man satt mitt bland varorna och åt. En skylt visade in till en ännu större lokal längre in där man enbart sålde möbler. Eftersom jag räknade med att flytta var jag i marknad för en del nyinköp och jag tog en runda där med en motvillig Simonsons sällskap. Det var en bra kollektion och för nostalgiker fanns åtskilligt att hämta med radiogrammofoner, med grönt öga, kalibreringsljus som visade när stationen var helt inne. Då litade man inte på lyssnarnas öron. Fåtöljer som kunde ha stått i mina föräldrars finrum och ting som deras föräldrar kunde ha använt. Trevliga grejer, menade jag. Gammalt jox. Man ska ha nytt och modernt. Tiden går ju trots allt framåt. Simon hade ingen som helst känsla för det som varit, utan tyckte att plast var ett vackert och tåligt material som passade till det mesta. Vi satt oss vid det enda lediga bordet nära kafédisken. Bakom den hängde en guldpendyl bredvid en reklamskylt av Poulapot. Oumbärligt i varje kök. Jag är rätt säker på att det är något franskt och jag uttalade det fel. På glaset till disken stod textat en del av vad man serverade och Simon nickade mot en text: Jättemackan Hugo, 20 kronor. Den är värt vartenda öre, ta igen du också. Det var sant att jag var hungrig men jag hade inte ätit annat än några smörgåsar tidigare på dagen och krävde mer varierad kost. Det var en god och glad och avspänd stämning i lokalen och de unga servitriserna skämtade i kapp med gästerna. En mörkdögd man i 30-årsåldern kom fram till vårt bord och hälsade igenkännande på Simon. Ska du ha två Hugo som vanligt? Till att börja med, fika och mjölk. Min kompis ska ha en Hugo och te. Det skulle jag inte alls. Men de bestämde att det skulle jag visst och jag fogade mig med en lätt suck. Det beställda kom in och visst var mackan som en hel middag. Hur går det, Dan? Frågade Simon. Det verkar ha blivit en succé. Den mörka mannen både nickade och skakade på huvudet. Ungdomarna trivs här. För många har det blivit ett andra hem. Men jag åker ut om några månader. När jag hyrde det här sa man att det inte skulle byggas om här på flera år. Men det har man glömt. Vad ska det bli här då? Riksdagsmännen ska ha kåken till bostäder. Det bestämdes fort. Huset blev K-märkt för inte så länge sedan. Och fick inte förändras till det inre eller till det yttre. Men K-märkningen drogs tillbaka. Det skulle bli billigare att hyra ett helt hotell året om för riksdagsgubbarna. En kostar på en ombyggnare. Sen får vi ABAB-vakter och hela köret i de här gamla fina kvarteren. Och hela sommaren står huset tomt. Alogo gav Simon en klapp på axeln. Så snart har du ätit din sista Hugo här. Jösses. Bäst jag tar en till då medan som finns kvar. Och mer mjölk. Några minuter senare fick jag huka mig ner eftersom en kund fingrade på en högryggad stol som stod på en låg hylla. Och diskuterade priset ovanför mitt huvud. 20 spänn för en jättemacka, det låter som ett bra pris i dagens samhälle.
När tryckte de boken? När kostade mackorna 20 spänn? Tryckt 1988. Okej. Okay. En gammal bok. 1988 kostade mackorna 20 spänn. Då var vi färdiga här. Precis. Bort med den där muspekaren. Bort med den där muspekaren, så här. Tillbaka igen. Bort. Så här. Det måste ha varit en gigantisk macka. Jag får väl utgå ifrån. Där är ju tomten. Kom hit. Så var han vägen. Springer in där borta. Nu kör du tomten. Nu blir det kran. Vad säger du, vill eller inte? Då är den andra tomten vägen. Nu ska vi se vad som finns här. Tjena, det är Scarecrow! Här är mer tomtar! Hur är läget med Scarecrow? Man kan klättra på de här skumma möblerna. Okej. Det här ser ut att vara en hemlig dörr av något slag. Väskan. Spår i golvet där av en som har man den har flyttat på sig. Kul. Perfekt. Så lite här. Det är fint med Scarecrow. Nice. Wow. En extra säng alltså. Kan man ta tag i tapeten? Nej. Kan man klättra på röret? Nej. Kan man klättra upp här kan man göra. Här ligger en nyckel och skräpar. Kan man hoppa och ta tag i det här? Oh, det kunde man. Nice. Tror att det skulle gå. Okay, upp här. Ska jag ha nyckeln till den? Jäklar, inte lej jag fick när jag bytte till telefonen. Tomtarna är en end credit grej. En collectibles. Här ser vi det. Gnomes. Ingen ska säga rätt här. Jag tomtar och jag säger gnom. Jag har inte sett någon låst. Jävlar. Så. Perfekt. Vad är det här? Vin. Jävlar med. Det var bara för att det var kul. Kan vi hoppa i sängen? Jag tänkte att vi skulle bära med nyckeln hit och nu blir jag ledsen. Spyware har koll, ja, definitivt. Spyware har spelat spelet. Det har inte jag. Här uppe var det inte mycket. Ja. Sen kan man göra så här och klättra ner. Kan man? Mamma, sitter jag så på i sängen. Fel syskon, ja. Nu ska vi se. Kan man göra något med den här? Kan inte dra i den här. Vad har vi här uppe då? Skor. Okay, let's see.
Moi, c'est super que drôle. Oh, j'ai aucune femme. Je trouve que c'est... Avec un... Jeg hamter nyckeln, jeg tror den viktig å ha med seg. Creature type frimure! Det har vært noe. Følg med her igjen. Bollen også. Inn med bollen. Inn med bollen i mål! Så ja, nå kan vi stenge her døren, kanskje. Creature type fungus! Ja, det noe her bakom. Oi, ok. Der nyckelhålet, ja. Ok, bra. Nyckel. Kan jeg ikke kaste opp nyckeln dit? Oh, ja. Takk. Jeg stod bare for nære. Det er blant annet min mor firer da med svartvalstårta. Det er gode greier. Tårta er godt uansett. 63, dang. Jeg levde taget om andre ord. Kan vi ta med bollen? Vi bør ta med bollen. Tjena, Mingert! Velkommen! Du er ferdig med hajspelet. Hei, boll, kom hit! Oh, en symbolapa. Jag tror bollen vägen då. Men boll! Tog du vägen? Boll! Kom hit! Jag är rätt säker på att jag inte behöver den här bollen, men det är kul liksom. Jag försöker få med den. Fel håll. Men klien, ta i lite. Plats, Fido! Jag har bollen! Det ser bara hemma. Kan vi kasta bollen där på? Det har varit helt episkt om man ska kasta bollen där på. Tror jag inte man kan. Hajen är klar. Sjukt roligt spel. Nu ser jag. Kan jag vilja ha honom? Det här är en vissa kastare, det är väl bättre att kasta bollen. Gud, det är sjukt att vi kan testa så högt. Det är något att stå på. Hold A to throw it, okej. Okay. Ska vi döpa om sig till creature type spasm? Oh, bollen! Bollen MVP! Kakan ska få all din tårta. Nu säger Susanne så. Jag och brorsan fyller vår dagen efter. Jag brukar sätta ljus för honom och mig. Slutar med att det har varit närmare 40 ljus i tårta när det brann som fan. Jag förstår det. Spasm. Wow, bollen! Kom till bongs! Wow, vi gömmer oss i lådan. Ska vi gömma oss i lådan? Antagligen ska vi gömma oss i lådan eftersom det går att gömma sig i lådan.
buzz him on a creature type of magic. Det stämmer, de har haft väldigt många udda typer. Kom igen bollen, kom igen. Allt så länge jag har bollen med mig. Du är inte tårig bakom öronen. Boll! Bollen! Gör du bollen? Nej, kan du inte vara. Bollen? Det är kört, vi dör allihop. Bollen sitter fast. Hur hamnade bollen där? Kom igen. Pick it up. Bollen. Jag flyttar på lampan. Bollen. Det är inte rimligt. Jag vill skriva en buggrapport. Kommer den upp dit igen? Men sluta! Sicket skitspel! Men nu, jag var ju där uppe alldeles nyss! Så jag kan hoppa på bollen. Vad hjälper det då? Men nu, det är en boll. Den är inte så svår. Okej då. Stanna där! Bedragarboll! Ringer det 15? Eller 93? Det är vi ju. Bollen bara övergav oss. Gud, det är rått kött, det går inte. Möjlighet. Kunde vi? Fyra bugg och en Coca-Cola. Jag har inga bugg men jag har en Pepsi. Wow! Inte bra. Jag tror inte man hade förutsett att man skulle bli så fäst vid en boll, nej. Kanske inte var meningen att man skulle ha en boll just där. Huvudpersonen är hungrig! Oops, förlåt. Oj! Nu ska vi säkert göra så här. Precis. Klassiker. Perfekt. Sex eller six? Det är nog inte så noga. Råtta. Lite tomte i någon av de här, eller? Inre Robinson Crusoe, ja. Vad heter den filmen? När han pratade med sin... Var det en basketboll? Nej, det var en handboll, var det? En handboll, var det? Kraschat plan och grejer. Vad var det? Vad var det för film? Jag har sett den två gånger, vet jag. Det kommer jag ihåg. Jag kommer inte ihåg vad den heter, för jag tyckte inte den var så där fantastisk. Jag vill inte se några spoilers, blir det timeout? Nej, vi... Oj, nu är vi här igen. På andra sidan. Okej, vi undviker spoilers, det låter bra. Castaway heter den, ja. Det var en massa FedEx-paket och grejer med. Det var ett FedEx-plan som störtade, va? Därför han hade en handboll, för den låg i ett paket. Jag kommer inte ihåg hur länge han var borta. Jag kommer ihåg att hans kärring hade gift om sig.
Okej, okay, nu måste vi säkert flytta på någon bur här. Du är frivillig, eller hur? Ingen råtta. Vilken gubbe annars då? Perfekt. Klättra. Jag är procent av detta på PS4. Det finns på PS4 med. Close! Wilson är för en volleyboll kanske det var. Jag vet att basketboll var fel, det kan man på så fort jag sa det. Volleyboll kanske ser ut som en handboll. Ja, vad är det här för eländes rum då? Okej. Ah, kan vi klättra på den här? Kan vi klättra på den här? Det kan vi. Lala. Tändas till in ljuset. Det är också en collectible. Vad är det här? Stupstock. Badkar hans bad. Vilken samling prylar. Det här är utmärkt tomteterrier, förlåt. Gnomterritorier. Det var ett badkar. Vilket sån här. Nej, jag vill ju inte trilla ner innan jag ser vad som fanns. Okej då, vad är det här? Tyg. Alltså pusset är inte så okej så länge sitter jag och ber om dem. Jopp, men det är så sånt kan vi hålla oss ifrån. Jopp, det kan vi göra. Sounds about right. But it's okay. Wow, dude. Du har för långa armar, bro. Min son säger dude och bro till precis allt nu för det. Min dosa pulserar, ja. Det betyder att jag måste vara försiktig. Det är något fel med ditt huvud också. Kan vi smita förbi honom här? Den eller det? Det är en sån här eBay-flipper. Han har bara packat en massa paket. Jag tror att du är blindare än en stolpskott. Varför ska jag upp här? Smitter vi fram så långa armar? Nej! Vänta, dö! Vad gör du? Sluta! Damn, jag tror jag gjorde fel ända från början. Jag ser så här, jag fick googla, jag blev osäker trots att jag hade sett filmen 20 gånger vid den här laget. Fick för mig att jag var en vit amerikansk fotboll en stund. Okej, okay, då ska vi alltså inte bara springa förbi den här med andra ord. En bur där man kunde hoppa in i skulle göra det kanske. I'll try some stuff. Jag sitter här en stund tills han lugnar ner sig. Castaway har ju i och för sig mest en känsla. Kruse hade ju ingen bollkompis. Stackars Kruse, ingen bollkompis. Bara han inte blir en dude bro, skrämmer ur honom, ja. Han har gjort för mycket pull-ups, kroppen har hakat ner. Kan i och för sig inte sitta i den här buren hur länge som helst. Skulle antagligen försöka smita förbi när han var inne i rummet, gissar jag på.
känns som fel tillfälle att ge sig ut i buren med. Där kan du inte stå hela dagen. Du behöver titta på det. Där har vi en mörker där borta. Tar den inte bra när den sniffar? Nej, det är inte bra. Okej. Bra checkpoint där. Jag gillar den här filmen med Tom Hanks, Green Mile. Jag gillar boken Gröna Milen. Filmer har jag inte sett på evigheter. Kan vi klättra upp här kanske? Wow, det var en knarrande bräda där. Det kanske man ska undvika. Andra egenskaper, han kan lukta. Tyst när man går på tyget. Hot fuzz, kan sprida ut mer tyg på den vänster. Något han inte kan göra. Måste jag fundera en liten stund. Frågan. Vet han att jag är här nu? Har dosen slutat hålla på? Måste vara ett bra tecken. Den verkar ju... Det är bra. So bro. Upp. Kommer jag upp här nu? Upp. Hoppa, ta tag. Den killen har så långa armar så jag vet inte hur långt han kan sträcka sig. Hot Fuzz. Kommer inte ihåg Hot Fuzz. Var det den här komedifilmen? Nej, det kan inte ha varit, va? Två poliser. Det finns en knapp du kan hålla in som gör något generellt. Så generellt har vi effekt i många spel. Tända lampan. Kanske jag tar sig förbi där. Hot Fuzz, fin, vilka fler har de gjort? Ingen aning. Kunskapen om film är inte så stora. Skol?
Simon Pegg och Nick Frost spelar polisen. Då är det den jag tänkte på då. Okej. Vad är det här för skumt rum? Det här var inte tyst för 5 minuter. Till mer skor. Det är som superrummet i Star Wars det här. Det är som superrummet i Star Wars. Upp på väskan. Nästa väska, inte? Upp på väska. Then white. Ska vi upp där? Vi kan inte ta oss till den väskan, va? Kan vi? Kan gå om man planerar lite bättre här. Ah, nice checkpoint. Edgar Wright har regisserat filmen med de två man brukar kalla Shaun of the Dead, Hot Fuzz at the World's End för The Cornetto Trilogy, okay? Shaun of the Dead har jag sett. Jag trodde det skulle vara en zombiefilm, så var det en komedi. Det blev en positiv överraskning där. The World's End har jag nog inte sett, tror jag. Jag känner inte igen den titeln överhuvudtaget. Tucker and Dale. Oh, den pratades då om i en annan stream för några dagar sedan. Det måste jag titta på. Det var också som en sån här galen zombiefilm. Man ser död snö då. Det är inte så komedi direkt, men den är bra tycker jag. Det är så här zombies och grejer. Nu ser jag, hur ska jag lättast komma dit borta? Den har kakan sett. Oj! Men spring! Får ni dig? Det är den bästa du sett på länge, Tucker and Dale, ja. Oh, whew. Made it. On the dirt and stings. Gott fälla. Dog smyga in där. Vad ser jag om de här råttfällarna funkar? 7 Psychopaths. Jag skaffade Disney Plus för inte så länge sedan och så sa jag upp Netflix. Jag skriver upp här, Tucker Dale. Seven Psychopaths för något då? Det är någon spännande grej. Min boll är borta. Vem har tagit min boll? Bolltjuvar. Först bedrar bollen mig och sen är det någon som tar den. Det är riktigt. Bara spinga som gäller.
Till. Okay. Sci-fi thriller och sånt. 10 Cloverfield Lane är bra. Allt jag vill se är borta från streamen, känns som att jag måste hyra eller köpa allt jag vill se om. Ja. Och därför jag sa upp Netflix, för de senaste 3 filmerna och tv-serierna jag ville se har de inte haft. Så det känns ju meningslöst. För något läskigt här. Vart tog jag alla tomtar iväg? För mig. Nightcrawler Lady, bara super 8 minns jag som har ruggit bra. Jag måste se om den. Jag känner inte igen namnen på de här filmerna. Var det inte en knapp här någonstans? Nej. Okej, kan vi göra något med lådan? Kan vi knuffa lådan? Så vi ser. Knuffa lådan här. Ett hål i golvet under lådan kanske. Kan vi inte knuffa lådan längre än så? Nej. Nightcrawler, det är ju en X-Men-figur. Wow! Okej. Nu kom jag på vad jag lägger till gnugg. Det var någon superfavor du hade glömt. We call ourselves Venom. Var det Venom? Delikatessen och Mic Max and Thriller Like Raw. Like what? Tyre Larigott. Yeah. Ingen aning. Vad är det för något? Och sån fransk mjukporr, men det kan ju inte vara. Two point. Samma på dockor. Får jag nog vilka... What the heck? Upp här. Låter intressant det här. Filmer med udda namn brukar vara bra. Säger vi. Väg ut här. Så. Översätt med de andra filmer. Det är non-stop shenanigans. Måste göra någonting här då. Nu ska vi se. Jag bara kunde se vart liksom målet med det här pusslet är. Målet med det här pusslet. Det är... Jag ser ingen väg ut. Jag är uppe heller.
tillbaka målet var väl att kan vi ens komma upp härifrån igen? Ska vi upp härifrån? Jag har ingen aning. Vi kollar. Här borde vi kunna komma upp. Nej. Jo. Men inte just nu. Delikatessen är förbannat skumfilm. Mycket märks med, men den är lättare att fatta. Så tror jag att man skulle äta. Det har ju garanterat någonting med alla de här dockorna. Vad tog han vägen då? Ja, vi kan klättra upp där kan vi göra. Ah, okej, vi ser upp där. Okej. Nu har vi ett mål i sikte. Hur? Jag slänger dockan. Så. Reagerar du på det? Ja. Kan kuppa in det. En ganska normal film i jämförelse. Filmen Paul var en av deras film också, men jag tyckte inte den höll måttet. Känner ju lukten av den. Jag öppnar inte dörren till att börja med kanske. Parfymen. Det låter lite konstigt. Ska vi... Kan vi flytta på den här? Nej, kan jag hoppa upp. Så kan vi mer göra i det här rummet? Andra vägen ut tycks vara öppna den där dörren. Måste öppna dörren, då kommer han komma hit. Så den här, det är ju suspekt det här. Vi måste göra någonting med det här. Vi kanske bara går... Vi kanske bara går och gör det när han är här. Eller den. Jag vet inte vad det är för en figur. Ska man mikra korvbröden? Ja, det kan man väl. Ska du ha någon korv i den? Du måste ju gå och flytta på den stolen.
Vi vi ser vad som finns här inne. Vi öppnar dörren. Så utforskar vi det här rummet. Det var inte mycket till utforskning där. Det verkar inte finnas så mycket där inne. Train to Busan och... Oj... Okja. Okja, det låter också som en skum titel. Så de har gjort ett väldigt bra jobb med ljuden i det här spelet. Hej, tog han vägen? Vet du då, så jag kan välta en klocka på det eller något. Bro? Koreanska, okej. Okay. Train to Busan är den första bästa zombiefilmen som gjorts. Och den andra en udda action-äventyr-dystopi-grej. Och jag har gjort av han som gjorde Snowpiercer, som jag antar att någon har hört talas om. Känner igen titeln, ja. Men jag tror inte jag har sett filmen. Nu ska vi se. Take 3. Finns det mer tyg här? Här finns det tyg. Det här ska man säkert gå på. Så om man inte ser något så måste han höra. Hur får man honom inte känna sig lukta? Okay. Busan, hur Svarte Petters dotter? Jag visste inte att Svarte Petter hade en dotter. Borta den jäkeln. Kom hit. Hur mycket tyg var det i rummet där inne? Jag kan inte stå här. Smita på. Oh. Du står här och väntar. Sitter vi och blinga igen. Ska läsa ditt inlägg där strax, Susanne. Så
Loin. C'est bien fait être mouillé là. Busan är original Pistol Pete, en sprallig karaktär i tv-serien Goof Troop. Ja just det, där har de ju unga till både höger och vänster allihop. Dotter till Svarte Petter och Peggy. Ingen aning om vem Peggy är heller. PJ är hennes bror. Ingen aning om vem det är heller. Rufsigt uppsatt hår och bär en vit-gul klänning. Vågar jag öppna den här eländes dörren, tror jag. Lisa Fino, thank you for the follow. Goof Troop, jag har sett några avsnitt har jag gjort. Jag tyckte inte det var så jäkla roligt så jag tittade bara på några avsnitt. Vad är det här för rum då? Tomte, förlåt, gnom. Tillbaks. Så jag håller oss på mattan så. Ja. Kan jag klättra över den här? Nej. Nej, jag vet inte, vi får se vad som finns i andra änden här borta. Bra, filmen är bra men serien var trist. Spelet är bra. Goof Troop på Super Nintendo. I like that game. Kan jag klättra upp på böckerna kanske? Oh, piano. Hmm. Det kunde man. Kunde man? Jag tror inte man har nytta att klättra på den här bokhögen i och för sig. Jag tror det är den här vi ska upp på. Det ser inte vara närmare eller någonting. Kan man hoppa att jag tar den här lampsladden? Nej. Det är något man kan klättra på. Det var det. Man så är det den där borta. Så ska vi hoppa till bokhyllan. Kan vi sluta göra så kanske. Nej. Så klättrar vi bara här. Här kan vi klättra. Åh, vad mycket lättare det var då. Nu kommer vi upp hela vägen upp. Så att vi ska landa på tangenterna, men det hörs nog. Tyget. Borde det här funka? Jag tror jag har lärt mig hur han fungerar. Tror jag. Då menar vi får klättra och
står still. Spelet är skrämmande. Det är mycket känsla i spelet, ja. Missa hyllan. Är ljuset tänt? Antagligen inte. Va? Jo, det var det. Vankar med mig. Jag räknar ett böcker också som tyst miljö då kanske. Jag kommer förbi här utan. Hej. Den här läbbiga armen åt ett annat håll. Torsten. Till ljus där nere. Oh my god. Varför gjorde jag så här? Kan jag bara ställa ner den här försiktigt så? Tack. Min plan var att plocka upp den lilla vita burken och flytta på den. Ner på hyllan. Utan att liksom hoppa ner. Jag kan inte klättra upp där. Jag kan inte klättra upp på den här hyllan. Släng en burk i övrigt på honom. Smyg när jag går på trän så går det bättre. Do my very best. Om ni hör dosan. Jag håller den vid mikrofonen. Hör ni den då? Dosan vibrerar som hjärtslång. Sådär. Jag ska smyga över den knappen. Ja, det var en lucka. Ja, det var en hål i väggen där. Jag såg inte hålet i väggen.
kan inte vara ett bra rum att gå i. Andra sidan biblioteket, den här hålan var, tror jag. Så ska han tydligen starta TV:n, lura in honom hit. Och sen ta med den här ut. Bits för minget, tack så mycket. Jump scare. Ja, ah, där var det. Jag misstänkte det här. Skräp-tv, indeed. Vad gör den här då? The Lord is coming. Igen, där har ju redan varit. Antagligen, ja. Vi har en sorts gruvvagn helt plötsligt. Vi går från bibliotek till tv-rum till gruvvagn. Knuffen, huff och puff. Lite knuff till.
kommer våra vinkel, kom igen. Vad är det här? Vad är de här grejerna han packar in? De döda sakerna, vad det nu var. Springa förbi. Hur fick man för det? Kanske måste smyga. Kanske måste vänta. Tuggummin! Gott lort kan inte vara för den svart. Hej! Fusk! Fel knapp. Man måste trycka på rätt knapp. Tryck på rätt knapp. Nej, vad gör du? Jag trodde jag skulle stå där och vänta bara. Sen när han börjar sträcka sig här och så kan man lite. Eller så ska vi... Precis. Okej. Okay. What to do first?
gjorde du inte sist? Varför gör du inte likadant varje gång? Två arm. Det ser bättre ut. Nämen! Kan jag inte hoppa över hans arm? Men ta tag i pinnen. Spara inte mellanrummen. Jag måste jag vänta till din här. Så står jag ju här uppe. Jag står här uppe. Bro. Dude, no. Still. Hi. Man. Spagetti-grejerna. Så äntligen, tack. Arma sater, eller ja, inte nu längre. Okej. Disarmed like a pro. Vaknar upp i någon rännsten någonstans. Fast det är en lufttrumma. Där har de köttkrokarna igen. Så är det nog dött i det här laget. Vad händer med min sko? Nej, jag måste nog ta tag i en krok eller någonting. Där kan man inte hoppa ut. Jag måste åka på ett sånt där paket, tror jag. Det kom en sån här paketflygande. Ja. Where's the package? Ja. Det här borde vi kunna ta tag i. Nu hade jag ju tagit den. Kom hit. Rimligt. Men åkte rakt igenom mig. Kom igen. Kom igen till. Kan man ta tag i en krok? Jag ska ta tag i en krok istället. Stå här på. Det finns betydligt fler krokar än vad det finns.
Shit. Det här är kapitelbyte. Det kan det kanske vara. En sko. Det är kocken som står där uppe. Åka längre. Men den fick åka längre. Jag är hungrig. Är det kapitelbyte varje gång? Jag blir hungrig då kanske. Det har hänt ett par gånger nämligen. Äta den verkligen. Jag ska stå på den. Why though? Vi kör på en liten stund till Anna, innan vi stänger av här. Så vi ser. Börjar bli lite trött. Det kan vara så att jag kan fortsätta streama imorgon förmiddag. Vill folk att jag fortsätter med det här spelet eller ska jag hitta på något annat? Du ser, den här kan man ju knuffa på. Perfekt. Hoppa, greppa, hoppa. Det ser ut som skafferit, va? Där har du en checkpoint. Ska jag plocka upp den här moroten? Kan plocka upp den här moroten. Du ser gärna mer av detta. Good. Okej. Där ligger en död fisk. Den här killen har ju både syn och hörsel, ser ut som. Men har han min morot? Han vill ha min morot. Vi tar och pausar här då. Det här verkar vara checkpoint. Antar att det laddar från checkpoint när man startar om sen med. Ska vi sträcka lite på armarna. Ska vi se här. Vad har vi för några personer live som man kan raida kanske? Några?
Où est-ce que c'est? Nästa stream blir kanske imorgon förmiddag. Det beror lite på när jag vaknar. Nu ska Spyware störtsomna, det gör jag snart med, tror jag. Vi ska bara raida Exlo lite först. Det står att han spelar Sonic the Hedgehog, men det gör han inte. Det här är skrumt lik Donkey Kong. Så jag tror hans stream-info ljuger för mig. Men okej, okay, det funkar ändå. Vi kör en raid till Exlo. Tack och bok. Tack för att du valde spelet, virus. Ska vi se. Vi kör en raid. Och så får vi gå och sova gott allihopa. Och hoppas på att det blir bättre imorgon. Om man inte haft en bra dag idag. Eller lika bra imorgon om man har haft en bra dag idag. Jag säger tack och godnatt.